Hej, jag måste bara berätta en sak som hände igår när jag skulle göra min jävla skincare på kvällen. Alltså jag står och tvättar mitt ansikte och så bara slinter min hand. Eller jag gnuggar så här för typ näsan. Min hand bara slint rakt in i näsan och bara pokar sönder allt här. Och jag bara... Och det bara svider som fan. Jag vet inte varför jag ville dela med mig av det här. Det var bara så jävla typiskt mig. Hej, mitt namn är klumpig.se i andra namn. Till något helt annat. Hej på er och välkomna till en till liten Thomas testar. Jag vet att jag la ut en sån här i onsdags, men I like trying things. Och jag kände att why not en till. Jag har gjort några videos här på min kanal där jag testar beauty hacks. Oftast typ smink beauty hacks. Idag har jag dock bara ett smink hack. Jag har 4 stycken hacks som jag ska testa. Och ett av dem är hårborttagning under mina arms. Och lite hårhacks och lite allt möjligt. Så att hej och välkomna till Thomas testar beauty hacks. Det här är beauty hacks ifrån TikTok. För att jag satt och scrollade TikTok och så snubblade in på en sån här. Och bara okej, det här vore kul. Jag vill testa speciellt den här alltså armhårsborttagningsgrejen. Den verkar intressant. Jag har vuxit ut lite grann här. For you. Especially for you. Men det första hacket som tar längst tid, det är en hårinpackning. Och jag tänker att vi går och fixar en liten mask i köket till mitt hår. För att göra den här hårmasken så behövs lite kokosolja, olivolja och ett ägg. Börja med 2 matskedar kokosolja. Och det här är liksom inte smält, så jag kommer lägga den här i mikron innan vi går vidare till resten. Nu kanske det här blev lite mer än 2 matskedar, men you get the drill. Och därefter 2 matskedar olivolja. Och slutligen i med ett ägg. Något sånt. Här har vi då min ägg och oljemask. Och jag ska bara hämta en handduk att lägga på min stol så att jag inte får en jävla oljefläck. För att såg ni min senaste video så vet ni att ja, jag har riktigt ingen bra historia med att spilla på min stol. Det går inte bra för mig här hemma. Så nu ska jag vara lite prepared for once. Varsågod. Och så vill jag ha en här också så att vi inte kletar ner allt. Spegel. Hello gorgeous. Och hur lägger jag i det här på smartaste sätt? Jag kan inte bara hälla det på mitt huvud liksom. Gud, jag vill inte kleta ner mer skit i mitt hem. Slimy. Jag kör bara med händerna. Så bara börjar jag jobba in det här i längderna först. Borde man kanske göra det här i sektioner? Man har ju ganska mycket hår, va? Det känns ganska nice och liksom återfuktande. Och så resten. Allt känns ganska täckt i det här nu. Jag vill inte heller att det ska liksom droppa. Det finns en hel del kvar, men jag hade också jävligt mycket kokosolja. Så jag nöjer mig nog så här. Ska vi bara ta lite grann i topparna. Det är så mycket hårstrån och olja och. En applåd tack för att jag klarade mig själv utan att spilla och do a mess av allt. Hack nummer 2. Har ni någonsin haft en concealer som man bara vet att det finns produkt i, men den är slut och det kommer knappt upp någonting. Men man bara, jag ser att det finns här i. Om jag swirlar min, alltså applikatorn i den, så kommer det ut en hel del. Så hur får man ut allt som är kvar? Jag såg någon som la ut en TikTok som sa att man ska liksom ta ut det här. Det är stoppet som finns i concealern som gör att när den är full och du drar ut din applikator så kommer det inte ut svinmycket utan det liksom ger dig the perfect amount. Men när det finns lite kvar i concealern så är det inte nice att ha ett stopp för man bara vill ha exakt allt. Så jag ska väl bara försöka, hur fan ska jag få ut den här? Först och främst måste jag bara rengöra den här så att jag inte får concealer överallt. Jag tar lite sminkborttagning och så kör jag bara så här. Jag vet inte hur bra ni ser det här men precis alltså den här översta delen är en plastbit som jag bara tror att man kan dra ut som en plugg och då följer hela stoppet med. Den har flyttat upp lite grann. Oh, shit. Nu kommer den. Nej! Oh, okej, okay, det var lugnt. Kolla på den här nu. Den är liksom helt... Men det finns inget stopp. Det här är... Oh, great! Jag fick ut skitmycket. Det här är 100% godkänt av mig. I mean, look at this. Den är... täckt i concealer. Så släng inte er concealer när man tror att den är slut utan ta ut stoppet and keep using it. Hack nummer 3 är det som jag både är stressad och förväntansfull och excited och allting inför. Det är ett hemmagjort vax typ. Till vaxet så behöver man strösocker, citron, antingen färsk eller på flaska och en skvätt vatten. Börja med lite mer än 2 deciliter strösocker. Typ något sånt. Lite mer än 1,5 deciliter citronsaft. Och lika mycket vatten. Och nu låter man det här koka upp och sen tar man ner det här till medelhög värme.
Och rör om typ hela tiden så att det inte bränns. Nu kokar det och nu drar vi ner det till medelvärme. Och om jag har förstått det här rätt så ska den här börja ändra färg och bli lite brunare och bli lite tjockare. Men man ska inte låta den bli jättetjock här, utan man ska ta av den när den börjar tjockna och så får den tjockna till sig under tiden den svalnar. Den börjar tjockna och har fått en lite mer gyllenbrun färg, så nu stänger man av värmen helt och hållet. Men fortsätter röra om. Vi kan faktiskt ta bort den från värmen så att den inte tar så lång tid. Och som sagt, just for you. Yes. Inte, alltså absolut inte mycket, men det är tillräckligt för att det ska grab onto something, tror jag. Så ska vi sätta igång. När man vaxar så har man ju oftast en, så här, en vaxremsa. Och till det här finns det ingen vaxremsa, så man måste göra sin egna. Och det som användes i den här TikToken var uppskurna bitar av en gammal t-shirt. Det här är underdelen av en t-shirt som jag klippt av. Och nu ska vi klippa upp den här i små vaxremsbitar. Jag ska ju bara vaxa mina armhålor, så att jag behöver inte jättemånga. Typ sådär. Borde räcka. Kan man göra så här? Yes! This is a look. Work. Okej, okay, så jag är verkligen inte en kroppsbehåringsperson. Jag brukar tycka om att vara smooth. Och jag använder i princip bara rakhyvel. Att vaxa är dock i princip att dra ut hårstråna från hårsäcken. Det vill säga att det tar mycket längre tid för håret att växa tillbaka. Så att om det här funkar, inte för att jag kommer göra det här varje gång, men typ någon gång ibland, typ om man inte orkar raka sig oftare, eller bara vill vara smooth längre, eller bara om man tycker om att vaxa sig, här finns ett alternativ om man vill göra det hemma. Här har vi då mitt vax som har blivit... Huh? Jag kan inte fatta att jag gör det här. Det fastnar inte. Jag värmer den här lite grann i mikron. Det här är vår konsistens just nu. Det här känns ju ganska lovande. Nu kör vi då. Oh my god. Och så sätter vi på en sån. Gud, oh my god, jag har panik. Oh gud. 1, 2. Dorime. Åh! Åh gud, det där gjorde ont. Har det hänt någonting? Det är hår på den här som har dragits ut ur roten. För jag ser hårrötterna på hårstråna här. Men det är också en hel del som är kvar, eller hur? Jag fortsätter. Åh nej, nu missade jag en liten fläck där. Det här kommer göra så jävla ont. Det är bara att köra. 1, 2. Fan. Oh, den här fick också med skitmycket. Jag ger det här något mer försök. Okej, okay, andas, andas, andas. 1, 2. Oh, gud, jag blev liksom aggressiv. 1, 2, 3. Fy fan, alltså, för det jävla skit. Alltså, åh, gud, det här gör så ont. Förstår ni liksom vad jag menar med att allting inte går bort? Alla tre har liksom ryckt ut skitmycket hårstrån ur rötterna. Men hade den ryckt ut allting så hade jag varit nöjd med det här. Det känns typ som att den här sockerblandningen liksom inte fastnar på alla hårstrån. Kan ju också bero på att den här kanske är skithård och inte, ja, men täcker alla hårstrån. Det är ju därför vax är i en sån här grej som är konstant uppvärmd, för att den inte ska bli hård. Det här hade varit värt om man gör det här på typ hela kroppen. Skitekonomiskt, det är bra, det är liksom inte... Alltså jag menar, jag har aldrig någonsin vaxat mig dock på typ salong, men det här känns verkligen som vax. Men att bara göra det här för armhålorna känns som väldigt mycket arbete för någonting som tar några sekunder i duschen. Förstår ni vad jag menar? 3, 2, 1. Ah, shit! Där kom allt med. Nu snackar vi. Nu ska jag ta mitt smink och så ska vi gå vidare till nästa hack. Sminket är borta och nu ska vi göra en liten ansiktsmask. För att göra den här masken så behöver man lite fänkålsfrön, lite yoghurt, jag körde på grekisk, och slutligen honung. Och de här fröna ska vara malda, men jag har tyvärr ingen mortel, så jag kommer lägga dem i en påse och försöka krossa dem med hjälp av typ en gryta eller någonting. Vänta nu, varför krossar jag inte dem direkt i den här? Så fan, den är ju liksom inte helt mald. Och så lite honung.
Och lite yoghurt. Vet du vad, jag kör på den här påsen också. Och så gör vi så att det verkligen blir tjockt lager på ansiktet. För jag tror inte det här är enough. Så där någonting. Här har vi den. Och den här ska jag bara pensla på med en liten borste. Pensel. Jag kallar allt för borste här. Man måste göra ganska tjockt lager. Oh, den är helt svalkande. I like. Den känns nice. Den känns här svalkande. Den doftar skitgott. First impressions, än så länge, I like. Jag kan ju läsa upp vad den här masken är bra för också. Det är bra mot acne, cell damage, dark spots and wrinkles. Och det här ska vi på i typ en kvart. Och jag tror att om jag hade bara malt mina frön lite mer, så hade det blivit en lite mer, alltså en pasta av det istället för. Det här är inte så jätte creamy, om du förstår vad jag menar. Hörs om en kvart. Nu ska allt det här bort. Och det här är ingen mask som torkar liksom. Vilket är ganska skönt för att det var väldigt lätt att få bort den. Jag tyckte verkligen om den här masken. Den var väldigt fräsch och det var lite exfolierande när man tog bort den också. Och jag, nu ska jag skölja av den också. Och skölja mitt hår också, sen kommer jag tillbaka. Men som sagt, I like this. Fråga. Mitt hår känns ganska oljigt nu. Ska du göra det? Jag testar och ser hur det blir. Doftar ganska gott, doftar liksom kokos. Jag fanar mitt hår and I'll be right back. Mitt hår är så jävla fettigt. Jag tror att jag måste tvätta det igen för att det här, jag kan liksom inte gå runt så här. Jag går och tvättar mitt hår som vanligt och så får vi se hur det här blir. Efter lite shampoo, balsam och lite hårfön så ser det ut så här. Det känns friskt, det känns lent, det känns återfuktat och nice. Jag vet bara inte om det är av balsamet eller av inpackningen. Men å andra sidan så är det verkligen inte hela världen att typ en gång per månad typ göra en den här oljeägg-inpackningen innan en dusch i så fall. Det känns dock som sagt bra. I like it. Och med det sagt så sätter vi punkt för dagens video. Tusen tack för att ni har tittat och ja, men låt mig veta om ni vill ha fler beautyhacks-videos. Och har ni något kul beautyhack som jag skulle kunna testa så lämna en kommentar, lämna en länk. Glöm inte heller att trycka på tummen upp och prenumerera på kanalen så blir jag superglad. Så syns vi igen i nästa video. Puss och kram, stay flawless. I love you.